Hur det blev ute i skolorna, det ska vi alltså prata om nu. Allra först med en lärare och specialpedagog på Lapplands gymnasium som dessutom har 18 års erfarenhet av distans- och digital undervisning. Vi kopplar upp oss mot Pajala och Susanne Niemi. Hallå! Hej! Hej Susanne, välkommen! Skärmen är din. Nu ska vi se, nu kan jag inte höra dig. Nej, nu hör du mig, va? Så, jo. Perfekt. Men varsågod. Jag ska, vad heter det, starta min presentation. Susanne Niemi heter jag. Och ser du min bildskärm? Ska vi se, inte just nu. Inte just nu. Men det kanske inte är ditt fel utan kan bero på bildmixen, ska vi se. Jag ska bara få den här att komma så jag kan dela min skärm. Ja. Och då står den att jag kan inte dela min skärm. Varför kan jag nu inte det då? När det är någon annan deltagare som delar sin skärm, står det här. Ja, precis. Mm. Det där, då ska jag få be... Mm. Men i alla fall, Susanne Niemi heter jag och jobbar som... vad heter det... specialpedagog på Lapplands gymnasium. Lapplands gymnasium är alltså ett gymnasium som har en sammanslagning mellan Kiruna, Gällivare, Jokkmokk och Pajala. Och jag har alltså då följt eleverna i Pajala och det är det jag ska försöka visa här. Nu tror jag det kan funka. Ska vi testa igen? Nu testar vi igen. Nu ska det funka här. Mm. Yes, det var vi som, det var ni. Som lärde oss någonting precis här. Varsågod. Så, jo, då börjar jag med mitt bildspel här då. Och så ser jag att det är fel bild som är delad också. Givetvis. Så tittar ni bara på mig fortfarande? Ja, fortsätter vi med det. Ja, nej, precis. Men i vilket fall som helst så är det så här att jag har följt eleverna. Och det har jag gjort med att följa med i Teams och sitta och prata med eleverna. Där kommer ni nu till sedan, tror jag. Där. Där står att den är stoppad, min SharePoint. Nu igen. Den är pausad. Nu är min bild där den ska vara. Ja. Och det är så här att jag kallar den de stora eleverna från den lilla orten. Och det är så här att de här eleverna går alltså då på gymnasiet. Och... jag började med den här tisdagen som det blev bestämt att det skulle liksom bli distansundervisning. På onsdag var eleverna lediga och på torsdag var vi igång. Det jag gjorde var att jag följde upp eleverna redan första dagen. Och det gjorde jag med ett Teams-meddelande. Och vi har 133 elever som har liksom svarat på det här Teams-meddelandet. Sen har jag haft kontakt med eleverna vid frånvaro. Och det har jag haft i Dexter och Teams. Då. Sen skickade jag ut enkäter till eleverna, lärarna och den icke-pedagogiska personalen. Och det gjorde jag 3 enkäter under vårterminen i Forms. Och den sista enkäten till eleverna gjorde jag i examensveckan. Så att jag har följt de här eleverna då liksom i mitt arbete men även då rent med enkäterna. Och sen avslutade jag med att jämföra meritvärdet mot föregående år. Men det jag ska göra här, inte prata varken om mig själv eller någonting annat, utan om eleverna. Och den första dagen med fjärr- och distansundervisningen så tog jag alltså då via Teams kontakt med 133 elever med en enkel fråga. Hej, hur har det gått idag med studierna på distans? 104 elever svarade. Det tycker jag är en ganska bra procent på att svara. Och av de här 104 eleverna så var det 60 tjejer och 44 killar. Och 29 elever har då inte svarat. Av dem är det 26 killar. Och 8 av dem går på högskoleförberedande program.
Av de tre tjejerna så är en tjej då från ett högskoleförberedande program. Det syntes ingen skillnad mellan tjejer och killar när de lämnade positivt kritik i sina svar. Och både killar och tjejer har alltså framfört kritik om upplägg, omfång och information och instruktioner. Då. Så det är liksom det som de har gjort. Och nu tänkte jag då komma till det som är det absolut viktigaste för mig idag. Det är ju att lyfta fram elevernas viktiga röster. Och när vi då frågade eleverna hur det hade gått och vad de hade problem med och så är här ett massa förslag. Det har väl gått helt okej skulle jag tycka, men det blir ju lite press med så mycket arbete man får på sig. Och sen är det en annan som svarar att ja, det känns ju så där med distans. Nej, bara tråkigt att inte vara i skolan. Och sen så är det en som tycker att jag anser att det gått bättre än när jag är i skolan. Inte stött på några problem än så länge och fått mycket gjort. Och detta var då första dagen. Det var lite hackigt på videosamtalen och det har gått bra. Lite krångel med Widefeed hemma. Och en som då tyckte att matten var svårast. De flertalet tyckte att det hade gått bra. En elev säger ju här då att läraren har inte sagt någonting om hur vi ska jobba. Men jag vet hur jag ska jobba, men så fick jag ändå ogiltig frånvaro. Här är det här med instruktioner som de lyfter upp. Vidare så lyfter de då upp att, och här ser ni varför jag förlåt. Har... Ja. Ja, förlåt Susanne att jag bryter in här. Jag insåg precis att även i utbilden nu så syns din presenterview. Det funkar fint. Vi kan se vad som står på bilderna. Men om det är så att du sen har några hemliga anteckningar som vi inte ska se så ska du vara medveten om det. Okej, ja. Jättebra. Okej. Fint. Nej. Vi kör jag på det här. Jag har inga hemliga anteckningar. Här är jag transparent. Ni ser på svaren, detta är alltså enkätundersökning till gymnasieelever och ni ser de har ju inte bara svarat ja och nej. Och det var ju detta som fick mig jätteintresserad. Det var ju det här som fick mig att tycka att de här är helt fantastiska. Men det var ju vidare då att de tyckte att det var skönt men att det var lite dåligt när man måste jobba med datorn när man har lite dåligt internet. Och det löste vi med att man då hade att vi köpte in två modem. Så det var två elever av 133 som behövde få förstärkning hemma. Och sen var det de som tyckte det var lite synd att man måste sitta för det mesta ensam utan klasskamraterna. Att de då tycker då att även att de gav mig information om att de var oroliga för viruset och så. Någon elev här som har skrivit annorlunda men lärorikt och kommer vara kul att tänka tillbaka på att man fick testa homeschooling höll jag på att säga, men hemskola under gymnasiet. Men samtidigt lite ensamt med klasskamraterna. Och det har alltid varit någon annan i familjen hemma så det har inte varit helt ensamt, men det är klart att det är lite jobbigare med vissa saker som teknik, praktiska delar och kommunikation utan att träffas fysiskt och så vidare. Men jag ser en massa positiva saker med detta. Och framförallt då att hon inte behövde åka buss och vänta på bussen. Och hon fick då testa på hur det var att ha sovmorgon för en gång skulle, även om hon bor långt ifrån. Och att hon kan göra saker hemma under hålorna. Och så kan jag lägga upp det lite själv. Och det trivdes hon med. Och då är det ju så här att alla har inte tyckt att det var så här jättepositivt. Och här har jag fortfarande en massa citat. Och jag vet att det är en massa men jag tycker de är så viktiga. Det finns de som tycker att det är asdåligt och trash och blir jättestressad. Någon kille som hade jobbat med livet överhuvudtaget. Och de tog vi också i hand om. För en av frågorna i enkäten var att vill du ha kontakt med någon i elevhälsoteamet eller någon annan stödfunktion. Men ni ser här på mina citat att det fungerar men en tjej föredrar att vara i skolan. Och har då börjat bli lite orolig för betygen och tror att det kommer att påverkas negativt. Och sen är det någon... också en tjej fast från högskoleförberedande också som har sagt att det har gått bra men det är jobbigt när man inte får den hjälp man alltid behöver av läraren. Och inte förstår någonting och motivationen har försvunnit mer och det blir jobbigare och jobbigare. Och det är väl någonting av det som jag har sett. Att allt eftersom
tiden gick så har det också varit tråkigt och rutinerna är borta. Även de rutinerna som var på fritiden. Och där är en elev då som att jag upplever att jag lär mig sämre för att man då inte har några genomgångar. Och här kommer någonting annat som är väldigt speciellt tycker jag, att eleverna börjar prata om pedagogik. Det är någon som tycker det är skönt att visa att man får ta eget ansvar. Men sen så visar de också på att de börjar tappa motivationen. Och det som jag tycker är så fantastiskt i de här svaren, det är att de har gett mig så väldigt mycket material att bygga på gjorda erfarenheter. Jag är väldigt stolt som specialpedagog att de inte har svarat bara ja och nej eller väldigt, väldigt kort. Utan de har, ni ser, utvecklade svar och jag är jättestolt över de här. Och det märker jag själv här, höll jag på att säga. När jag då skulle göra en sammanfattning var jag tvungen att få med lite elevcitat även här. För det är ju de jag vill lyfta idag. Den positiva upplevelsen av fjärr- och distansundervisningen sjönk något eftersom veckorna gick. Och det märks då att det sliter på eleverna då, det sociala men också att vara hemma. Och det är fler elever i slutenkäten som säger att det är jobbigt att vara hemma än de då som inte tycker att det är jobbigt att vara hemma. Men majoriteten tycker fortfarande att det fungerade okej, bra eller jättebra. Men jag märkte också en liten ökning i svårigheterna att studera på egen hand. Svårt att hålla vardagsrutinerna. Det var fler som inte äter lunch varje dag. Och det ökade med tiden. Men att strukturera upp sina uppgifter hade ökat lite med tiden. Nu har jag som specialpedagog och lärarna varit inne och gett stöd. Men det syntes i enkäterna att de tycker att de har blivit bättre att strukturera upp. Samma sak med koncentrationen. Och det är fler som upplever sig ha svårt att få ta del av viktig information. Det som eleverna lyfter fram rent sammanfattningsmässigt är att upplevelsen av att ge ut uppgifterna har ökat. Att det blir tråkig undervisning när alla lärare gör på samma sätt. Och här alldeles i slutet så är det ett citat som en tjej säger som jag tänker är en bra överlämning till Lärarförbundet sen. Det är att lärarna borde tänka mer pedagogiskt och inte bara tekniskt. Jag tycker att det visar att eleverna har tänkt även på den pedagogiska saken och inte bara den tekniska. Så jag är hemskt glad att eleverna har gett mig det här och jag har mycket att jobba med. Och nu är jag slut, höll jag på att säga, men presentationen är slut. Tusen tack Susanne, jättefint. Yes. Och där finns en mailadress också. Där finns en mailadress, om ni har några frågor så svarar jag så gott jag kan. Yes, susanne.niemi@lapplands.se om det är någon som inte ser bilderna där. Yes, tusen tack Susanne.